Nu har vi släppt 3 dagar igen och nu får det fan vara nog. Hur gör man det då, Jonas, rent konkret när man är ute där ute? För att det blir ju, det, du säger det själv, det är 3 mål på 11 skott idag. Ja, men alltså, vi bara kolla sista utvisningen. Den är horribel. Jag menar, slår efter en puck som man har tappat, fan. Börjar åka griller och backchecka och vi inte tillbaka den. Spela för sina lagkamrater och se till att vi hamnar i bra lägen istället för att de ska få ett powerplay och göra mål. Det är ju sådana detaljer som avgör.